Ja, Stöde. Första match någonsin i Division 2. Och den fick jag spela på nya HK-vallen i Kosta, yes. Sundsvall. Men jag verkar inte bekymra er. Ni vinner med 5-3. Ja. Och Oskar Nordlund, som jag står här bredvid, gjorde hattrick. Så du får väl börja med att berätta om målen först. Första får jag en fint inspel av Josh, tror jag. När jag får vända upp, gå lite utåt kanten mot min back. Nyper till. Målvakten där och touchan som går krysser, så det kändes så kanske man skulle ta den. Men, andra är riktigt fin i instickar av Josh. Jag nyper den på en. Mitt i straffområdet ungefär. Ja, då fick mitt ben av målvakten. Nej, det var tredje. Var det tredje då? Tredje, då fick jag till instick som jag nöp direkt med andra foten då, mellan benen på honom. Men i slutet på första halvlek, då låg ni under med 0-2. Nej, 1-2. Ja, ni låg under med 0-2. Sen gör ju ni, får ni in en livlina där då, 1-2. Precis innan pauslinan. Ja, sämre, ja. Men sen i andra då var det ju ett lag på plan. Ja, men det, jag tyckte ändå det liksom, vi var hade mest boll i första också. De hade två lägen, gjorde två mål. Första målet är riktigt klass när han vänder upp där och får knara innan övermålvakt i bort i krysset. Det är riktigt fint. Andra målet de gör är ju slarvigt av oss. Vi står på härdan när han får göra en lång ride och så peta innan bara. Så det, ja. Men sen gör ju ni fem raka. Ja. Innan de reducerar då till 3-5. Ja. Och det kunde bli lite nära på slutet där, när de får en straffspark. Ja, de missar ju den där, så ja, hugga räddaren. Man kan säga som man vill, men den går inte in i alla fall och vi får vinna med 5-3. Mm. Skönt att vinna premiären så här. Mycket, alltid kul att vinna. Mm. Vad tror du om fortsättningen nu då? Ja, vi får fortsätta på det här och vi hade väl, de missade vårat spel också, men vi får fortsätta spinna vidare bara, så vinner vi matcher. Ja, det märktes ju att det var första matchen utan träningsmatcher. Och ja, det var lite ringrostigt. Men det var ju lika för båda lagen. Men tyckte andra halvlek tyckte jag såg bättre, klart bättre. Ja. Ja, men då gratulerar vi Oskar och Stöde till första trean. Får vi se om det kommer fler, vilket jag hoppas och tror. Ja, hoppas på Stöde IP bara. Ja, trevligt att spela där. Ja. Ja, med publik kanske framåt hösten. Exakt. Ja. Fast det var ju några som hade smyg in ändå här. Ja, men det förstår jag. Det är helt rätt. Ja. Ja, då. Tack så då. Tack.